Mikael Antonsson nere i katakomberna här på Friends Arena med dystra besked. Ja, tyvärr. Bilderna kom tillbaka i morse och det visade en stor blödning och även lite skador på muskeln med fiberskador. Så det var inte en chans, fick jag veta att det skulle gå till på fredag. Så tyvärr. Vad rör det sig om för skada? Ja, det är ljumskskada. Det är i slutet av matchen nu senast i ligan, så går jag ner och täcker ett skott och får den ute på tån. Och då känner jag att det drar till lite grann, men inte att jag trodde att det skulle vara så här allvarligt. Så jag var positiv till frukosten i morse. Så. Ja, vad innebär det här för dig? Hur länge måste du vila? Ja, jag ska få med mig en CD-skiva hem nu som jag tar med till doktorerna och personalen i FCK som ska titta på det. Så jag har aldrig haft någon ljumskskada förut, så jag vet inte hur lång tid det brukar ta, men jag hoppas att det går fort. Men jag har hört också att det kan ta lite tid. Men som sagt, jag hoppas så fort som möjligt. Trista besked, Maro. Mycket.